Ja, då ska vi se om vi kan få ihop slagarmen där uppe. Jag har svarvat lite grann här och gjort lite specialer här. Så det ser ut som jag har svarvat här nu till den armen. Så att den ska sitta så. Först, den ska svetsas dit där så. Så jag tror jag förklarar efterhand. Det är lite svårt att förklara allt på en gång. Jag gör det efterhand, så ska vi se. Jag ska svetsa dit den, så ska vi se. Ja, då ska vi se här. Då börjar den ju svetsad här, va? Tidslipa där för han ska bli lite plattare. Så den axeln här, vi har svarvar här, där är 30 mm hål igenom, rätt igenom. Ja. Sen har du svarvat ett rör här, som jag sa. Där är också 30 mm hål rätt igenom, men där är bara 20 mm där på bägge sidorna. Lite längre där, för han ska sitta så i där, så. Så ska den sitta. Och sen har jag såna här då, som jag har köpt av Roger Lund, som är till för den andra planhammaren egentligen. Men jag tänkte att jag ska ha dem här som överdyner oss. Jag kunde utnyttja grannarna till mer än en grej. Och jag har då köpt 10 stycken olika radio. Och då får jag för mig att det ska ju bli då precis som hammaren här. Va? Då har jag en här som är, den är lite mindre radio och den är lite större radio. Sen har jag en som är riktigt stor där och lite mindre där. Så jag får för mig att dessa här ska kunna vara samma funktion, om man säger så. Va? Jag tror de här är bara ytärlade, va? För att det var inga problem att sätta dem i svarven och borra det och gänga upp det till M13 som jag har gjort här. Va? Så ska det sitta så. Så ska det, har jag en M12 där. Så ska den gå igenom där så. Så. Bricka. Och sen så ska den sitta där så och spänna upp allt upp. Så det ska se ut så här. Det fungerar som min fräs. Bara det är att min fräs är konad här inne. Och det är jag inte kapabel att göra med mina maskiner. Det är rent omöjligt. Så att vi får vara nöjda med det. Det blir nog oss. Eller jag tror nog inte ut att det blir så här. Det kommer sättas en bricka här. Svitsat på två plattningar där, så jag kan även sätta en spänna fast den där, va? För att jag vill inte att han ska kunna lossna. Man vill inte få den i pannan när man står och håller på. Det börjar bli tyngd i grannarna över. Jag ska spänna ihop det, så ska vi se. Ja, jag har ju försökt nu att ha allting så rörligt som möjligt att jag inte ska låsa upp mig. Så att där är jag nu ganska nära på mitten här. Va? Men det är ingen fara, va? För att jag kan flytta det som sagt hur jag vill. Va? Så att jag tänkte att jag ska prova att sätta ihop den och så köra lite med borrmaskinen igen. Och man är alltid nyfiken på att se vad som händer varje gång man gör något nytt med den här hammaren. Det är riktigt, riktigt skoj detta. Ja, då är det meningen att det ska se ut så här. Ju. Så att när du är det här, jag är står och jobbar, det känns som att vara en bra höjd för mig. Va? Så det är ju bra krafter liksom redan här med batterimaskinen. Nu är jag börjat bygga upp här och jag ska ha det här. Va? Och det ska också vara så att jag kan byta så mycket verktyg som möjligt. För jag förhoppningsvis ska jag forma olika former. Det ska inte bara vara en form. Men det känns ju väldigt, väldigt bra detta. Ja, då ser hammaren ut så här. Nu ligger han ju på sidan och nu är allting svetsat för den gången och det var skönt ju. Den är tung som berget, men tung som bly, men han är lätt att fälla i silorna. Det var ju rätt skönt. Man slipper ligga ner och svetsa, man kan sitta rejält. Så nu blir det lite slipningsarbete innan jag ska fortsätta.
Ja, du är i de vinkeljärnen på svetsen. Och som sagt, det är att jag satt sådana lite större vinkeljärn, för det får jag få plattan lite bredare. Sen ska dessa här två, eller fyra rättare sagt, sättas på här. Så. Så det är nästa projekt. Få dem på plats. Bränna dit dem med pinnasvetsen och sen är det till fortsätta. Ja, då är det sista nu som ska svetsas, så då har jag gjort två sådana här. Lite tjockare igen och så har jag gängat dem M12. Det var någon där så jag tror jag fick inga gänger, men det får vi se. Håll en tag i alla fall, så annars får jag svetsa lite motor. Det kan ju kvitta, men den ska sitta så. Sen så ska man kunna sätta in ämne här och kunna spänna fast det som ska, ja, underdynor eller vad man nu ska kalla det för. Så tid ska jag bränna lite igen, så är vi ju färdiga så här långt med detta. Ja, då var den färdig. Den blev väl ganska rejäl, va? Då är det ju meningen att man ska kunna sätta in plåtverktyg här och sen så spänner vi fast den med dem. Som sagt, man får prova sig och se. Det kanske utvecklas och görs om lite grann. Kanske, jag vet inte. Vi får se. Det är det som är det roliga med att bygga. Det är jätteskoj. Ja. Då är det bara att fortsätta på nästa moment. Så de här mikrofonerna. Men jag hade väl inte satt på dem. Så jag ska förklara en gång till. Jag provade den här elmotorn som jag har visat i början av filmerna att med den växel. Men det var bara fejtklumma. Och det var en följare som, eller en, han följer kanske inte. Men det var en som skrev i kommentarsfältet att det kunde jag glömma. Och han hade rätt. Så nu hittar jag en ELU-maskin på vinden. Jag kommer ihåg den där, för det huvudet som var till när den trillade sönder. Och den är så 20 år gammal. ELU hette det innan det hette DeWalt. Så gammalt är det. Och vi ska prova den. Den är stark. Den är på 900 watt. Va? Så, gick han med borrmaskinen, batteri, så går han med den också. Så att jag har borrat en hylsa här som är 25. Sen provade jag borra i det ämnet som den satt, men det var rent för härligt, så jag har svetsat fast den. Och sen har jag borrat i den hylsan där och gängat en M8 i, så jag tänkte kanske om det blir för jävla stora krafter så drar han kanske sönder någonting och detta, det är väl bättre än gänga där. Och sen sitter han så. Så det här ska vi prova att driva med först, då ser det igår. Och vi utesluter inget och vi låser oss inte, utan då ska vi prova det bara för att få igång maskinen lite grann och läka lite. Så att, ja, vi kör vidare. Ja, det blev det så här. Väldigt provisoriskt, men han ligger på en biraback där och, vad heter det? Men jag har fått han till gå ganska jämnt nu, för att han kan ligga där ute och hoppa under och sånt. För det är väl det som var målet nu, första försöket. Så här ska det ju inte vara sen, men som sagt, jag var sugen på få gången och se hur, vilka krafter det är och sånt. Så att ni ska få titta lite grann ut. Nu är vi ju nära att kunna prova. Ja, vi kan börja köra så här nära så kan ni få se lite grann hur principen är. Man tar handskar på sig för det vibrerar lite. Nu är det väldigt provisoriskt. Jag har bara en sån som jag stänger av och sätter på han. Så håll i hatten nu så ska vi se. Det fungerar riktigt bra. Alltså det är, här är mycket att göra nu, men som sagt, principen är färdig. Nu slår han ju och träffar ett ämne. Det var det som var målet. Nu ska jag ändra kameran lite grann. Ja, då ska vi säga här, va. Tänk på att alltså det jag arbetar med är 1 mm plåt. De flesta du ser på YouTube som formar plåt och sånt, va, de använder ju aluminium, va, och det är, det är en piece of cake jämfört med 1 mm riktig plåt. Ni såg där att nu slog han. Jag har gjort den här, jag har knackat lite. Vi kan sätta i den så ska vi se.
Så som sagt, jag har bara den här så det blir lite provisoriskt nu. Men, jag får börja spela fast den, för han lever sitt eget liv lite grann. Så, nu ska jag visa en häftig grej. Jag vet inte om ni kan se mig där henne, det kan ni nog. Så vill jag nu ha större slaglängd, va? Då kan jag öka han här nu. Så, här ska sitta en styrning här också så han blir stabilare. Det har jag kommit på när jag har börjat. Då ska vi säga, ni ser här va, han formar det ganska fort och ganska fint ju. Försöker hålla ett ämne emellan, man inte slår en för hårt emellan då. Då höjde han för mycket, givetvis. Nu var vi där, ska vi säga. Ni kan säga det i krumpväcket där. Vi kan plocka det, så ska vi säga. Han vill ändra lite hausa här. Jag måste få finjustera grejerna. Men vi provar ändå, mest för skojs skull. Den tog han som ingenting, det är krumpväcket. Du ser, han har ändrat allt uppe här. Du ser, han är lite grann. Men jag ska sätta en styrning här så att man liksom håller han på samma ställe hela tiden. Så är det. Man får prova sig fram och se hur det går. Nu provar vi lite. Vi har fler sådana krumpväck här. Vi kan prova dem också, ska vi se. Det tog han så direkt. Nu ska vi göra med det här längst in, så ska vi se. Som sagt, jag har aldrig använt den mer än precis några minuter och provat den, så jag är inte hemma i det riktigt. Det blev för mycket. Så, det plockar han ju direkt och som man kan säga där, så vilka små slag det blir. Som sagt, nu är han inte rätt va, men 2 minuter kanske. Så det får vi vara nöjda med. Nu är det att meka till han så att han liksom, ja, så att han vill gå rejält om man säger så. Nu är jag... Då har jag höjt han så mycket jag kan nu, tror jag, för den gången. Här är en grej som jag har gjort innan, men den är ju ganska fin. Vi ska se om vi kan slå ut, göra han lite större.
Ja, han ändrar ju formen fort på den här. Äntligen. Nu slår han. Så att nu är det mycket fin justering som ska göras. Jag vet inte om jag ska ha det låset. Jag får se. Jag ska sätta en stolpe på mitten. Sen ska där sättas en styrning så han inte vill. För den är ganska lång nu. Den behöver inte vara så lång. Men principen är ju super. Ni ser där så fort man formar. Va? Och, det var ju bara två dygnor emellan. Det var inte alls något planerat på något vis alls. Utan det måste se så det fungerade. Och det gjorde det. Och samma där att jag hade bara min borrmaskin. Det slog sig jättebra. Va? Så, då fick man lite blöda tand. Jag vill fortsätta göra den alltså, bättre och bättre. Så att, men utgångsprincipen är nu. Va? Och det var ju jäkligt nice faktiskt. Och det blev ingen film förra helgen var på grund av att det här har tagit lite på mig. Jag har gått och funderat på det och ändrat och hållit på och haft mig. Jag ska säga, jag ska ta den. Ni kan till sig se här va. Här var ju sådana krafter liksom där nere där han liksom går lite sådär och driver han va. Så att den kom lite grann snett så han slet sönder allt detta här liksom. Som jag hade gjort. Så det fick man ju hitta på ny lösning. Och jag har svetsat han där. Jag vet inte om jag ska flytta han lite grann. Så jag får ännu mer slag på han. Eller vara nöjd med det jag är. Jag får se. Det är ju att prova sig fram nu. Så att, därför blev det ingen film. Från PV-renoveringen förra helgen. Så att, men det kommer. Nu har jag fått lite blod och tand igen. Nu ska den få vila. Nu ska jag bara gå lite grann och titta. Och se på den i lugn och ro. Då ska jag hålla på med PV-en igen. Det ska bli skoj. Men. Så här kan en helvhammer byggas av. Ja, där är, ja, jag köpte den där tryckstången. Den kostar 570 kronor. Så det är jag uppe i nu. Plus jag köpte ett lager för 170. Det var på grund av att vi blev med den ena. Så det räknar jag inte. För det är ett slarv. Så 570 kronor är jag uppe i nu. Så det kan man ju leva med. Så att, men. Ha det fint där ute. Så kommer det mer och där kommer mer PV-renovering nu. Ni som tycker det är skoj. Och många tycker kanske det här är skoj. Det här med att bygga maskin och sånt. Det gör jag. Och jag tycker ju givetvis också om min PV-renovering. Ha det bra där ute. Fin vecka och allting. Hej då.